Hej allihopa och välkomna till en ny video på min kanal. Eftersom det inte blev någon Öllareds hal i min förra vlogg så tänkte jag att det är bäst att jag skyndar på och får upp den så snart som möjligt. Så idag är det dags. Jag handlar inte jättemycket, men jag tror ändå att det är kul för er att se. Jag tycker själv om att titta på såna här hals innan jag ska åka iväg för att se vad man ska hålla ett extra öga efter i butiken. Det är en stor påse jag har och vi dyker ner i den direkt. Då hittar vi den här ljuslyktan som är i glas och lite här oljat. Jag tyckte att den var en kul detalj. Den ser inte ut som allt annat som är så här perfekt mässing som är trendigt nu för tiden. Så den här tror jag kommer vara fin både i lägenheten men också sen i huset. Och vill man så kan man ju ha den till något annat, ställa sminkpenslar i eller någon annan typ av förvaring. Någonting som jag hade i min förra hal var sån här lampolja. Och det bunkrade jag upp med denna gången också. Jag köpte 4 eller 5 stycken. De kostar 25 kronor på Ullared och på Rusta typ så kostar de 45. Så det är ganska billigt på Ullared. Och de här har jag till mina fotogenlampor. Jag köpte en träningstopp eller träningsbh. Jag tänker att nu när våren snart är på intågande så ska jag försöka komma ut lite mer och röra på mig. Och typ inga av mina gamla sport-bh passar mig. Så att den här kändes väldigt liksom stabil. Den har kuddar, vad säger man, vaddering. I ryggen ser den ut så här. Jag har inte provat den än, men jag hoppas att den passar. Jag tog storlek XL. Här bakom mig så ser ni någonting som jag köpte. Det är i alla fall 2 kuddar. En som är lite mer färgglad. Och sen en som är helt grön. De går ändå i samma tema liksom. På baksidan så är de så här typ beige. Det är ett lite liksom grövre material. Jättefina. De här har jag tänkt att vi ska ha på balkongen när vi har fixat där och stylat det sådär inför fotografering. Men vi kommer självklart använda dem sen också. Någonting som jag brukar handla ner på Ullared är faktiskt Nocco och Celsius för att de är väldigt billiga på Ullared. Här hade vi 2 till som jag faktiskt hade glömt i påsen. Eller jag hade väl förmodligen sparat dem till den här halen. Jag köpte lite ljus. De här ljusen köpte jag förra gången jag var på Ullared också. Och de är otroligt bra. De håller alltså så mycket längre än om man köper ljus på typ Lagerhaus eller sådär. Sen köpte jag även en lite smalare variant. De ser typ lila ut på bilden. Men det gör de i verkligheten också. 2 deodoranter köpte jag också. Från Barnängen. En som ska vara mot fläckar och en som bara heter Fresh and Dry. Jag köpte även strumpor, såna här typ sneakers strumpor som är med en sån här silikonpluppar i hälen så att man ska kasa av. Och såna här är typ det enda jag använder på vår, sommar, höst. Så att de här går åt kan jag säga. Aldrig testat just de här från Ullared tidigare så att jag hoppas att de är bra. Såna här doftljus har jag köpt tidigare på Ullared också. Jag har haft den här doften tidigare. Den heter Amber Wood Slate. Luktar väldigt gott. Och den här har jag inte haft innan. Den heter Clean Air Chic. Och de här ska brinna i 40 timmar står det. Jag har dock tyckt att de här, det är väldigt mycket stearin kvar när de slocknar. Men nu har jag ju lärt mig hur man återanvänder överbliven stearin. Och har ni inte sett det så titta på min senaste vlogg. Kan länka den här nere. En sån här Soda Streamer mix köpte jag i smaken Pineapple Grapefruit. Köpt tidigare, den är jättegod. Om imorgon när ni ser den här videon så kommer jag ju påbörja min pulverdiet.
Och då får man utöver pulverdieten bara dricka typ vatten eller andra drycker som är utan kalorier. Så att då kommer den här come in handy, så att säga. Det är inte jättemycket grejer kvar tyvärr, så att det här har gått väldigt fort. Men det var ju inte jättelänge sedan jag var på Ullared senast, så att jag kunde liksom inte bränna hela A-kassan. Jag köpte såna här presentetiketter. De här är bara väldigt, väldigt basic. Jag tycker att de funkar både på födelsedagspresenter men också på julklappar. Och de är i sånt här kartongmaterial typ. Bara helt vanliga beigebruna. Men jag tycker att de är ganska fina. När jag var på Ullared så stod jag och googlade hur länge som helst. Och nu måste jag nysa. Oj, sorry. När jag var inne på Ullared så stod jag och googlade hur länge som helst om det här märket I Love Cosmetics, heter det, var vegansk. Och vad jag kunde se så var många produkter veganska. Märket är totalt cruelty free. Och just denna produkten var vegansk. Och det är en duschkräm som luktar körsbär och det är en av mina favoritdofter. Luktar typ Dr. Pepper. Igen. Sen blev jag jätteglad när jag hittade ett sånt här ljus på Ullared. Det här är väldigt stort. Alltså ni ser, det är typ lika stort som mitt huvud. Och det här är ju typ en kopia av de som heter Woodwick, tror jag. Detta heter Woodcraft. Och doften är linnen. Så det luktar typ nytvättat. Och det har en sån här träveke som ska liksom knastra när det brinner. Så det här ser jag så mycket fram emot att tända. Jag har inte velat göra det förrän jag har spelat in den här videon. Men ikväll kommer det hända. Okej, vi är redan framme vid sista grejen faktiskt. Och det är ett par mysbrallor. De tänker att det är bäst att jag visar på kanske. Jag kan visa dem så här också. Det är ett par typ ljusrosa och... De ser ut att vara lite kortare i benen och sen så har de lite så här volangigt här uppe. Och fickor har de, vilket är thumbs up när det gäller mysplagg. För att det är så jävla många mysplagg som inte har fickor. De har kanske 70 kronor. Jag har inte provat dem än så att jag vet inte om de passar. Men jag tänker att jag går och provar dem och så får vi se hur de sitter på. De var inte så korta i benen som jag hade trott. De är ganska tajta, men jag tror att de kommer säkert bli lösa när man använder dem. Och nu ska jag dessutom börja gå ner i vikt, så att jag tror att de kommer funka bra i alla fall. Så det var allt för den här videon. Om ni gillar den så tryck gärna tummen upp och glöm inte prenumerera så kommer det snart fler videos. Vi ses snart igen!